31 bestämd vinkel V, alltså 31 i matte 2B, matte 2BC, i 31 26 i matte 2A och sen 31 11 i matte 2C. Okay. Bestämd vinkeln C, V menade jag. Den här vinkeln som vi har här, den här vinkeln som jag målar nu, den där är yttervinkeln. Därför att vi har en triangel och sen den som är inte bredvid, den skulle lika med yttervinkelsatsen. Ah, förlåt, yttervinkeln. Då har vi 31,8 grader är lika med V är där med 24,5 grader. Subtraherar vi 24,5. Subtraherar vi 24,5. Så har vi V är lika med. Vad blir det? 3. 7. 7,3 grader. Och vi skulle skriva här också. Yttervinkel. Yttervinkelsatsen.